Vill du ha? Jag vill ha. Jag vill ha en kaka. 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 Jag vill ha kaffe. Jag vill ha kaffe. Jag vill ha kaffe. Jag vill ha te. Jag vill ha te. Jag vill ha te. Jag vill ha mjölk. Jag vill ha mjölk. Jag vill ha mjölk. Jag vill ha ett äpple. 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 Jag vill ha en banan. Jag vill ha en banan. Jag vill ha en banan. Jag vill ha en penna. Jag vill ha en penna. En penna. Jag vill ha en penna. Jag vill ha ett papper. Jag vill ha ett papper. Jag vill ha ett papper. Lycka till!